trevlig och ovänlig. Sen fick efter vårens absolut populäraste leksak, Tjernenko-dockan, utförd i nästan naturlig storlek och mera levande än sin förebild. Används redan nu flitigt av högsta Sovjet. Beställ den idag. Imorgon kan den vara inaktuell. Hej! Veckans mest uppskakande händelse är ju den här jordbävningen i Chile. Ja, men den var väl bara väldigt begränsad. Vadå begränsad? Jo, på tidningarnas löpsedlar så verkade det som om det bara var 4 personer inblandade. Svenskar, konstigt nog. Hur känns det nu, grabbar? Det är fruktansvärt alltså. Du menar att detta kommer att påverka din första serve? Nej, det är inte det. Hörru, hur har utrustningen klarat sig? Jag menar, det är ju känsliga saker, de här raktarna. Ja, men fattar ni inte? 150 man har ju dött här. Tror ni att chilenarna har gjort det här medvetet för att få er ur balans? Det är inte kloka. Jag menar, hundratals människor döda och flera tusen är skadade. Och skadade? Det är vad är det där? Nej, vad har hänt? Men det är bara ett skavsår, ingenting. Ett skavsår? Du skadad! Kan du leva, pressarna! Ett äpple, tack. Nej! Snabba besked med Pressbyråns gravitations. Sovjet värvar en ny Treholt varje månad. Psst. Jag har några bilder här. Ja, det är ju mig. Just det. Nå, det är från det partiet igår aftes. Jag har ingen anelse om att det är två bilder. Men det gjorde vi. Och det är hon. Hon där, vad heter hon med de långa sortistövlarna där? Holger. Ja, det var praktiskt. Och han, har dere sett, han var tåpelig. Han ser ut, han har inget höj på den grejen, det där. Det är ni. Ja, det är ju mig. Den är verkligen nylig och så skarp. De brukar bli bra. Må jag gott behålla det här? Vi har negativ. Nej, men det är ju gott, då kan dere alltså göra nya kopier till de andra. Dere har inte videobånd. Ja, det är alltså egentligen till kona min Nora. Hon ville synes det är kämpeflott, hon är nämligen i branschen. Fjärnsyn, vet du? Ja. Har ja, de inte någon sån här allmänlig lydbandsupptäser? Det är nämligen så med Nora att hon liker att höra lydene. Nej, vi har bara fotografierna. Det var verkligen trist nu när jag var sån en fysselparti med olva och stövlarna och vodka och hela. Nej, sort var smid! Vad gör du med den? Nämn inte Olga. Varför inte det då? Olga är min fru! Ja, då var den saken grej. Så den ska de klaras. Släng dem i väggen. Arne Treholt. Så elak är jag inte, sa järnladyn. Ja, visst, det är ju Margaret Thatcher. Posen. Tack. Hon har låtit måla sitt porträtt i olja. Men när hon fick se det så var hon inte nöjd med resultatet. Hon tyckte att hon såg för sträng ut. Så hon bad konstnären att sätta dit ett par örhängen. Ja, titta! Det är ju en fantastisk skillnad. Ja, visst är det det. Och nu är det ju många som har hoppat på den här trenden. Till exempel Ronald Reagan. Och en annan svensk också faktiskt. Bodström till exempel. Ja. Ja.
God kväll, god kväll. Det är jag som är Miss Universum. Genom att knycka den här oerhört fiffiga programidén så kan jag åka jorden runt varv på varv och bli solbränd på televisionens bekostnad. Detta gör jag för att köpa in korta snuttar av program så att även ni här hemma kan få se att det görs usel television i de flesta länder och inte bara här hemma i Sverige. Nu befinner jag mig i Egypten. Sändningsuppehåll. Istället vill jag tala om det jag alltid talar om när jag inte kommer på något annat att tala om, nämligen utvecklingen inom satellit och kabel-tv. Så här kan det alltså se ut om ett par år när vi kan hoppa mellan flera hundra program i olika kanaler. Håll till god och gott folk. Märta darrade av upphetsning när hon tänkte på Sven och hur han har mördat och våldtagit och dessutom en begonia. På rosorna bör man emellertid redan nu på vårkanten. Sparka in tänderna på dem och lära dem veta hutan. De ber ju själva om lite ömhet. En romantisk guldkant på hennes annars så trista. Gödselstack. Vi sitter och bondlivor brukar oftast ömma sig i det här gamla magasinet. Ja, kan det bli svårt att klara övervintringen? Men har man bara tillgång till ett drivhus och lite läppstift. Det är inte för mycket, för då skulle kanske Sven hoppa i floden. Det gäller att ta honom tidigt på försommaren. Senast i slutet på maj måste man gräva ner konstapel Blomgren. Är inte han där så kan ni väl försöka få tag i en ny kjol. Märta tittade i spegeln. Den var väl inte för utmanande. I så fall kunde hon ju alltid klippa ner häcken rejält. Alla bevis som behövs. Måste grävas en verkligt kriminell och perverterad hjärna för att sköta en komposthög. Jag är ledsen om det kanske blev lite förvirrat. Men det berodde helt enkelt på att jag hade råkat att sätta mig på fjärrkontrollen. Nästa vecka ska jag visa ett fullkomligt ointressant televisionsprogram ifrån Japan. Där är allihop gula och har snäga ögon. Fan vet hur det går till, men det måste hänga ihop med den här nya, moderna elektroniken. Tack för ikväll, gott folk. Kan vi klippa bort det här? Har du sett att de har strukit Kerstin Nilsson ifrån Socialdemokraternas lista i Norrbotten? Vem är Kerstin Nilsson? Det var ju hon som hade sett Svanberg på Malmskillnadsgatan. Malmskillnads? Vad hade hon där att göra? Så att du menar att om vi kör den där sketchen så kan inte vi heller komma med på Socialdemokraternas lista i Norrbotten? Just det. Kör sketchen! Men så god dag. Ja, det var ju inte länge sen. Jag vet inte om jag har fått in så där väldigt mycket sen ni shoppade sist. Ja, men någonting ska vi kunna hitta på, va? Den här lilla korsetten till exempel. Med snörning fram och strumpebanden, det var raffig. Det förutsätter en fredare figur kanske. Ja, det är klart att man blir inte helt i så lätt om man är förmager, eller hur? Då kan det gå väldigt illa. Apropå, hur gick det med det här lilla genomfinliga nattlinnet? Det satte väl sprätt på nattlinnet, va? Ja, jag hoppas ju nu. Hur vore det med den här lilla saken i läderchatinen? Den är ju så schysst och rejäl så här, va? Fast det är klart, bröstvårtorna syns ju inte. De bör ju, tycker jag. Synas? Ja, det tycker jag också. Men det här lilla raxet. Detta är Gösta. Nu ringer hans väckarklocka och det är dags för Gösta att stiga upp. Nu ska Gösta knäcka sitt frukostägg. Och ni märker att gör inte Gösta riktigt som alla andra. Det beror på att han är med i ett hemligt sällskap. Gösta är frimurare. Inte Gösta frimurare på heltid.
Han har ett vanligt jobb också. Gösta är biskop. När han ska ta bilen till jobbet startar han den på sitt speciella sätt som bara frimurare kan. Göstas grannar är inte frimurare. När två frimurare möts på stan hälsar det på ett sätt som talar om att det är frimurare. En äkta frimurare får aldrig passera en tegelmur utan att kontrollräkna stenarna. Eller gå på det vita strecket på övningsställena. Nu tycker vissa människor att Gösta och andra biskopar inte ska få vara med i frimurarna eftersom de lägger med dödskallar och likkistor. Det tycker Göstas frimurare och trams. Han säger, de vet inte vad frimureriet är för något. Det kan de heller inte veta eftersom de inte känner till vad saken gäller. Nu är i alla fall Gösta och fyra av hans biskopskamrater anmälda till ansvarsnämnden. Här är Gösta på väg till Svea hovrätt. Du det här om kvinnornas krig mot den norske porrkungen Leif Hagen? Leif Hagen? Det låter ju som en dansorkester. Här gäller kvällens lust att pistra pressorna. Och Nålsting styrs av en sadistisk expert. Nu kan du lycka nå den blir maximal. Med Leif Hagens SM-kval. Här postbeställer du, jag har monopol. Och allt du önskar dig i gummi och stål. Så kedjas alla i ett norskt tidelag. Med ett stenrikt svin som jag. Allesammans. Ikväll ska vi lära oss att göra gurka. Det är inte lätt det. Häng med nu och se noga på. Såg ni? Så är det en gång till. Hej allesammans. Ikväll ska vi lära oss att göra gurka. Göra gurka, det är inte lätt det. Häng med nu och se noga på. Såg ni? Öva noga på detta till imorgon. Imorgon ska vi göra växthus. Hej då! Hej allesammans! Ikväll har vi kommit fram till falukorv. Att göra falukorv, det är inte så svårt. Häng med nu, för nu går det undan. Såg ni? Inte det. Då tar jag det en gång till. Hej allesammans! Ikväll har vi kommit fram till falukorv. Att göra falukorv, det är inte så svårt. Häng med nu, för nu går det undan. Sedan har vi en underlivskapitalist till, nämligen Kurt Hålsson. Läkarna rasar mot påkungen. Självmordsboken direkt farlig. Och nu är vi till studion. Var det bra så? Det var ju några fantastiska framgångar som Ronja Rövardotter har haft. Ja, det är verkligen konstigt att de inte väljer in Astrid Lindgren i Svenska Akademin nu. De har ju ändå en stor ledig. Ja, men det är klart att de inte kan välja in Astrid Lindgren. Hon är populär, hon läses över hela världen och
Bara i Tyskland har de fått massvis med skolor uppkallade efter sig. Menar du det? Jag menar, Karl Ragnar Girov, han fick ju inte ens en gång ett par solglasögon uppkallade efter sig. Nej, just det. Det finns egentligen bara en fråga som man kan ställa sig om Svenska Akademin. Varför gör du på detta viset? Olysande poeter, osnillen i andens värld, odödlige. I dagens sammanträde i akademin ska vi välja in en ny ledamot på stol nummer 5. Vi ska dessutom välja in 3 nya ändelser i akademins ordlista och yttra oss i huruvida den nya grundlagen ska vara skriven i bestämd eller obestämd form. Versen är fri, varsågoda. Jaha, herr Källgren. Källgren förresten, hur kan man heta Källgren? Antingen heter man Kjell och då heter man Lönnå i efternamn. Eller så heter man Gren men då heter man Gunnar i förnamn. Men Kjellgren... Men jag heter inte Kjellgren, jag heter Atterbom. Varsågod, herr Atterbom. Jag skulle... Atterbom! Han är ju död. Det går inte. Sitt ner. Du får vara tyst. Det är nog dödsnackat i den här akademin. Jaha, Bellman. Bellman förresten. Hur kan man heta Bellman? Antingen heter man Bell. Och då heter man Afont i efternamn. Eller så har man uppfunnit telefonen och då är det bra med det. Eller så heter man Man, men då heter man Talis i förnamn. Men Bellman. Jag heter inte Bellman, jag heter Källgren. Bellman var förresten inte med i Svenska Akademin. Sitt ner. Nej, men jag sa ju att jag heter Källgren. Tror ni att ni får vara med i Svenska Akademin bara för att ni byter namn? Det här är inte Folkpartiets styrelse. Plats! Heidensdamm, jag har tänkt på en sak när det gäller dig. Ja. En fantastisk näsa du har. Det är tur för dig att du växer utåt. Ja. Nu måste vi välja in 3 nya ändelser i den här ordlistan. Har jag några förslag? Varsågod, Heidensdamm. Freden i Brömsebro! Ja, som fred var den ju rätt hygglig, men som ändelse är den väl ändå inget vidare. Fröken Lagerlöf. Kalmarunionen. Ja, det är åtminstone en ändelse som ser ut som en tanke. 100 meter fritt. Det är utmärkt. Kan vi ta det? Kan vi ta det med acklamation? Acklamation är inte med i ordlistan. Ja, då tar vi det istället. Sekreterare, skriv in det. Hur stavar man till acklamation? Som 100 meter fritt, fast med CK. Var är förresten Victor Rydberg? Är inte han med i akademin? Han är död. Jag frågar väl inte om han var död, jag frågar om han var med i akademin. Ja. Till ordningen. Nu ska vi förrätta inval av en ny ledamot till stol nummer 5. På ena sidan så har vi Per Lagerqvist. 3 vackra snärer skymmer, alla i kärlek, jorden skymmer. Pelle! På andra sidan har vi Karin Boye. Bryt upp den nya dagen nu, enligt evigt äventyr. Boye! Valet har utfallit sålunda. Till ledamot på stol nummer 5 i Svenska Akademin har invalts herr Jerry Williams. Grattis, Jerry. Tack ska du ha, Hur känns det? Dödsballt. Först så höll jag på att frysa till så jag på att tappa häcken, men nu är det coolt alltså. Det är bara schyssta vibes hela vägen. Du är inte överraskad över att det blev just du? Nej, vadå då? Det är väl kristallklart att de inte ska tjacka någon av de här slämpälarna som bara får ta tajm i spärkheten. Utan ta någon som sitter där med 2 jompa och en panna rätt mitt i smeten liksom. Mm. En slutkommentar kanske? Ja, hur mycket flis är det egentligen? Flis? Ja, deg, stålar, kläder alltså. Hur mycket? Det är inga. Det är ett hedersuppdrag att bli invald i Svenska Akademin. Vadå då, akademin? Har någon annan trott att du satt och tugga om Nobelpriset? Vilken fräken schyssta vibes. Grilla dojan med en lederpaj. Panta löken med en fejkad boll. Fylla brallorna med rock'n'roll. Balla och coola sina snacken. Så kan du spola det hem på packen. Tills du blir 1000 bast. Så kan du hula, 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 rock'n'roll. Televerket ljög om samtalsfel. Telechefen Tony Hagström förnekade alla fel trots att en hemligstämplad utredning visat motsatsen.
Fröken Eriksson, det finns inga säkra perioder. Det finns inga fel på våra telefoner, har jag sagt. Det är lögn. Va? Är det sant? Nej, jag tänker inte. Ni är död. Det ser jag på modellen. Tregenbo! Ni ljuger. Man kan bara inte heta så. Jaha, generaldirektören, så var det dags för den dagliga revisionen. Börja tala nu. Jo, vi har lite problem med resultatet. Jag vet! Vi höjer samtalsmarkeringarna för de inringda felanmälningarna! Ja! Nej, det kan vi bara inte göra. Dessutom så är det så att vi har undersökt familjen Tregenbos telefon. De finns inte! Familjen Tregenbos telefon. Och den visade sig vara mycket sönder. Det är lögn! Och dessutom är det hemligt. Ja, det är inte det värsta. Så det är så att vi har faktiskt flera liknande fall. Jag har här till exempel en familj som hävdar att deras telefon har... Nej, nu... Jag ska personligen ringa upp räkningsutskicket. Eller vad det heter. Posten! Detta är den femte telefonräkningen denna vecka. Konstigt. Vi har väl aldrig haft någon telefon. Ett, jag har två, tre, fyra, tack för det, jag har fyra, fem, jag har fem här borta, fyra, sex, första, andra och tredje, sex månader villkorligt. Vi ville veta hur långa vi vore. Ty det fora som man ska bli nöjd. Hon såg på mig med en känsla av oro. Jag var en halv meter lång på min höjd. Men vi kunde bara approximeras. Ty vi saknade faktiskt linjal. Och inget måttband kunde lokaliseras. Men vi fann en lösning som var genial. Det var med kapris vi mätte varandra. Små runda saker av metrisk valör. Den ena knoppen exakt som den andra. Vad är skönt med ett grönt tillbehör? Jag skulle vilja ha en flaska shampoo. En speciell typ. Typ? Ja, vi har mot torrt hår. Vi har en som är bra mot fett hår. Vi har en mot kluvna hårtoppar. Vi har en som är bra mot mjäll. Vi har en som är extra skonsam om man måste tvätta håret ofta. Det gör Mats Villander. Sen har vi en som garanterar glansig lyster. Har ni ingenting mot skitigt hår? Med det. Och som ni märker så har ju allting blivit mycket bättre sedan 1985, eller hur? Ja, och det är inte illa med tanke på att redan då var Sverige fantastiskt. Fantastiskt vad då? Ja, fantastiskt svenskt kanske. Höjer skatten, helt tandlös i debatten. Veckas protes i pressens skog. Skattmaser sägs vara skygga. Går skärmkurs och blir trygga. Förfäras ej, du lilla hon. Sverige är fantastiskt. Fantastiskt är fantastiskt. Ingen har förstått det. Vad ska man tro om?